slutade spela 05 i IK Oskarshamn, dåvarande hockeyallsvenskan. Sista tre åren av min hockeykarriär så visste jag redan då att jag ville bli coach och utbilda mig inom ledarskap. Då valde jag att läsa på universitetet i Växjö, coaching och sports management utbildning som Kalle Hageskog och PG Falström drev där i Växjö universitet. Så sista tre åren som hockeyspelare så pluggade jag heltid på universitetet i Växjö. När karriären var slut var jag 30 år gammal, då ringde KG Stoppen, min gamla juniortränare i Djurgården. Då ringde han till mig och frågade om jag ville komma upp och bli coach i Djurgårdens J20-lag ihop med dåvarande tränaren där, Thomas Montén. Så självklart så ja, Djurgården har ju varit mitt lag från start. Så då, där började min coachresa i J20 i Djurgården för herrans massa år sedan. Så att, coachade ett år i J20, ett år i J18 i Djurgården. Hade bland annat Henrik Eriksson, Alexander Fällström, Alexander Urbom, Jakob Josefsson, Patrik Selin, Filip Kruseman och jättemånga duktiga spelare fick jag redan första gången jag var headcoach jobba med. Så otroligt roligt. Gjorde en säsong där på J18 i Djurgården och tyckte att jag hade världens roligaste jobb. Då ringde min gamla tränare när jag spelade själv i Djurgården som junior. Då ringde Tommy Boset som en gång i tiden var A-lagstränare i Djurgården. Från Svenska ishockeyförbundet ringde han och frågade om jag ville hand om spelarutvecklingen där. Och vara coach på juniorlandslaget. Så att under sex säsonger så hade jag hand om, sex, sju säsonger hade jag hand om spelarutvecklingen på Svenska ishockeyförbundet. Drev den ut verksamheten och den utvecklingen med spelarna, russinläger, juniorlandslag och sånt. Så jag jobbade tre år på U18-landslag som coach och J20-landslag som coach. På U18 jobbade jag ihop med Stefan Lilleslund och på U20 jobbade jag ihop med Roger Rönnberg. Den stora grejen där var ju J20-VM-guldet 2012. Ja, så att, där någonstans var min resa som juniortränare är klar för att när guldet togs där 2012 och så var vi med på ett JVM till 2013 så ville Frölunda att vi skulle bygga upp den verksamheten jag och Roger ihop. Så vi flyttade ner till Göteborg och under tre säsonger nu så har jag jobbat som coach i Göteborg och byggt den verksamheten ihop med ja, en av mina bästa kompisar, en av mina bästa kollegor, Roger Rönnberg där. Så jag fick kröna den tiden med att vinna Champions Hockey League och ja, SHL-guld. Så det var ju fantastiskt. Sen ringde Djurgården. KG Jocke ringde, tog kontakt, frågade om jag skulle vilja komma hit, bygga verksamheten. Bygga ett coachteam som var en verksamhet där man ville bli bättre, en verksamhet där man ville bli innovativa, leda, driva utvecklingen svensk ishockey. Det rimmade ganska mycket med det jag ville, så att, plus att det var min favoritklubb. Så att, jag tackade ja. Nu har jag gjort det här snart 25 dagar som head coach i Djurgården, så det var en dröm för mig. Där är min coachkarriär. Spelarkarriären var började spela ishockey i Djurgården när jag var 5-6 år gammal. Började på Östermalms IP, 74-kullen där med Mikael Musse Håkansson och Mattias Hellback och Joakim Lundberg etc. Jättemånga duktiga spelare. Så spelade i Djurgården fram tills jag var junior, sen var jag för dålig för att spela i A-laget. Så då fick jag åka ut i hockeyallsvenskan och spela i 10 år. Så att, hade jätteroligt, tyckte hockey var det roligaste jag visste och som jag sa tidigare de tre sista åren så visste jag att jag ville bli coach och ville egentligen utbilda mig inom ledarskap. Så då gick jag en coachingutbildning de sista tre åren som spelare. Så att, ja. Det vi gör och det vi försöker skapa och bygga, det är en verksamhet där spelarna blir bättre för varje dag de är här. I det ingår det att ha kvalitativa dagar där man tränar mest, bäst och rätt. Det är egentligen det som är framgångsreceptet som gör att man ska
bli så bra som möjligt som förening och som spelare. Då gäller det också att ta reda på vad spelarna vill och vad spelarna drömmer om och vägleda dem mot det målet och den resan. Och också vara tydlig med vad föreningens vision och målsättning är. Och förena det med spelarens dröm och föreningens dröm. Och i verksamheten så gäller det att jobba både med mjukvaran, det är ju allt från att utbilda ledare och spelare till att skaffa sig de bästa förutsättningarna, alltså faciliteter och sådana saker för att bedriva Europas bästa verksamhet som vi i Djurgården tillsammans har suttit upp. Och då ingår det att ha de bästa coacherna och de spelarna som har mest driv, som vill till sitt nästa steg, ta sitt nästa kliv hela tiden. Så att det är det vi håller på med. Och nu har vi hållit på här i Bosön, det här är andra svängen vi är inne på. Det är 3 dagars internatdagar och då är det ju egentligen det första vi gör, vi testar av spelarna, vi tittar lite var de är. Vi tittar lite hur deras kurva går i utvecklingen och vad som behöver göra så att säga. Är det bara fortsätta eller behöver korrigeras någonting? Men det mesta kan man säga är en bra verksamhet, det är att man måste jobba som ett maratonlopp. Det tar tid och en utveckling sker inte på en dag, utan ska det bli hållbart bra som ett hus som är riktigt bra byggt, då ska grunden finnas där som är bra. Det ska finnas väggar och ska finnas tak. Man kan tyvärr inte bara bygga tak och tro att huset ska stå. Så att en verksamhet måste man se antingen som ett maratonlopp eller ett bra husbygge. Det är någonting som tar tid för att det ska bli riktigt bra och hållbart. Det är väl det vi håller på med. Och det är väl dit Djurgården vill bli. Djurgården vill ju bli ledande i svensk ishockey igen. Djurgården har ju historiskt stått för att vara stolta, innovativa och framåtlutade i sin ishockey. Jag sa det till det här teamet när jag började här, att jag tycker att från förra säsongen så börjar man luta sig framåt igen. Det fanns liksom en position från att vara kanske lite passiv många år här, som jag har sett dem utifrån, till att börja luta sig framåt och vilja leda och driva Stockholms svensk ishockey framåt igen, vilket jag inte upplevde ett tag. Så nu känner jag liksom att det finns en optimism, en tro i föreningen. Man har suttit ut ett verksamhetsmål där man vill bli ha Sveriges bästa Europas bästa verksamhet och Sveriges bästa verksamhet. Så att, och då gäller det att jobba efter det. Det kommer sig inte gratis, varken från ledarna eller från spelarna. Utan det gäller att utbilda spelarna, utbilda coacherna och driva målsättning och vision och verksamhet mot det. Så att, ja, det är väl det vi håller på med. I det är det ju så klart att träna rätt och mest och bäst. Det är inga konstigheter och det kommer inte bygga spelare på 3 dagar eller någonting, utan spelare blir bra om de jobbar rätt och mest och bäst över tid. Så kan man säga. En djurgårdare för mig är stolt. Det är det första som slår mig i alla fall. Så en djurgårdare ska man alltid vara stolt och känna att man är en del av en organisation, en klubb som finns till för alla. Det tycker jag, att Djurgården är någonstans Stockholms stolthet. I det man är ödmjuka, men samtidigt också lite framåtlutade och kaxiga kan jag tycka. Men det finns också att man kan vara en del, att det är till för alla. Man ska vara stolt, man ska vara framåtlutad, men man ska också vara ödmjuk och vilja driva saker och ting framåt. Men ett Djurgårdshjärta för mig, det är framförallt att vara stolt. Sen finns det en grym historia, tradition i den här föreningen som jag tycker att man ska ha med sig och verkligen sträcka på ryggen över. För att så många gånger som klubben har vunnit titlar, det är fantastiskt. 16 SM-guld, det är en grym historia, det är en grym tradition och det är någonting man ska vara stolt över och verkligen föra fram. Sen är man idag ett av Europas bästa klubblag på att utveckla och utbilda spelare. Det är inte bara Mats Sundin som har gått den här resan mot sin dröm, utan det är jättemånga spelare som har fått tagit sin utveckling via Djurgården till NHL. Så att det är också någonting att vara stolt över tycker jag som förening, att verkligen vara glad över det. Sen tycker jag man har varit innovativ som klubb och det ska också man vara stolt över. Man har alltid
försökt att hitta sätt att leda och driva svensk ishockey och utvecklingen av svensk ishockey framåt. Antingen via hård träning eller via spelsystem, och tänker jag ganska mycket på Falk och Harden Nilsson och sånt, men också genom hård träning och överlevnadsläger och sådana saker. Så att Djurgården, stoltheten att vara innovativ och i framkant, tycker jag också ska finnas där. Så att tradition, stolthet någonstans, innovativa, och att det finns till för alla, tycker jag. Djurgården är en förening för alla. Det är också viktigt att säga. Vi utesluter inga, utan det är en klubb där det finns en gemenskap som alla kan ta del av. Så att, det är Djurgården för mig.